Hej och välkomna till ett samtal här på Smaka på Stockholm med Eva Sundberg som kommer från Livsmedelsverket och är chef, projektledare för ett kompetenscentrum kring offentlig måltid. Eller du får säga exakta titeln. Ja, alltså min titel idag är att jag är teamchef på Livsmedelsverket för ett team som heter Mat och måltider. Jag har jobbat väldigt mycket med och jobbar fortfarande väldigt mycket med offentliga måltider i förskola, skola, äldreomsorg och sjukhus. Vi har ett kompetenscentrum på Livsmedelsverket som jobbar intensivt med de frågorna. Jag har jobbat tidigare i Västergötland kring de här frågorna. Du var väldigt tidig med att prata kvalitet och offentlig måltid. Ja, det får jag nog säga. Det började jag prata om redan på 80-talet. Hur potentialen och vilken kraft det finns i de offentliga måltiderna. Jag har jobbat som kostchef i 25 år innan jag kom till Livsmedelsverket och har ju sett den här styrkan och ja, hur mycket man skulle kunna använda de offentliga måltiderna för samhällsutveckling och för folkhälsa. Och det är en sån kraft vi har, en resurs vi har i det här i Sverige. Ja, det är ju så. Den offentliga måltiden, framförallt den offentliga skolmåltiden, finansierad skolmåltiden, det är vi ju ganska unika om i Sverige. Ja, och det känner jag att det förstår vi nog inte riktigt. Vi tar den så för given. Men det är ju faktiskt så att det är vi i Sverige, det är Finland och det är Estland som har skattefinansierade skolmåltider. Där vi ger alla barn som går i grundskolan ett lagat mål mat per dag. Och det finansieras via skattesedeln. Det är ju en fantastisk satsning vi gör med våra skattepengar som vi kanske inte riktigt tar tillvara på allra bästa sätt av olika anledningar. Alltså här kostar vi, det är så att vi kostar på alla våra barn skolmåltider varje dag. Och det du har pekat på och det vi som jobbar med mat har pekat på ett tag är att vi har inte funnits ambition att använda sig av den här investeringen fullt ut. Hur ser det ut nu? Jag känner som det är en revolution som pågår där ute. Ja, det är så häftigt alltså när proppen går ur och när poletterna börjar trilla ner. Och man verkligen ser det hos alla olika aktörer, inte minst hos beslutsfattare. Att man förstår, oj, ja, man ser inte det här bara som en budgetpost och som en belastning i den kommunala ekonomin. Utan man börjar se det faktiskt som en resurs och att ta tillvara den i verksamheterna då. Hur ser du att det kommer, det händer ju runt om i vårt land. Alltså nu är det nästan som det är en kapplöpning kring att det ska hända saker och att man ökar statusen och lägger mer pengar på inköpen. Men hur tycker du att det kommer till uttryck nu när vi ser att det blir kapplöpning? Nej, men alltså, jag tror att den där kapplöpningen är bra. Alltså det gör att man höjer, man snäppar upp sig och man... Det är inte bra om det blir tävling så att det blir liksom vinnare och förlorare. För att vi vinner ju på att ha de här spjutspetsarna och de som kliver fram och verkligen är i framkant. Men det vi behöver göra det är ju att lyfta de som kanske inte har kommit så långt. Och att varje steg framåt är ett steg framåt oavsett ifrån vilket utgångsläge man går. Då. För det är klart att det finns olika, ja, regionalt ser det ju väldigt olika ut men... Totalt sett har vi ju snäppat upp oss väldigt mycket på senare år. Men nu tänker jag att nu svarar du som en så här tjänsteman från Livsmedelsverket. Mm. Det är klart att vi ska alla med oss. Mm. Men, och det har jag full respekt för. Det är klart att vi ska. Men då tänker jag så här, men de här spjutspetsarna, de här som är riktigt vassa. Mm. Vad kännetecknar de? Vad är de gör som gör dig glad? Som gör att det här är riktigt bra? Alltså de har ett äkta engagemang. De har en känsla och en kärlek för matlagning. De har en servicekänsla, vill liksom nära sina matgäster, den här genuina engagemanget kring måltiderna. Och de har också kunskap. De har någon form av grundutbildning och sen har de en coachning i sina organisationer så att de får ta klivet fram också. För det handlar också om att vi måste ha organisationer där vi släpper jante, där vi vågar släppa fram faktiskt. Släpper fram de här som går före. Och det är det kanske inte så himla bra på alla gånger i det här medelsvenssonlandet. Att vi tillåter det. Så det är jätteviktigt. Jag har märkt nu, för när jag var ung, och det är ju ett tag sedan nu. Då hade vi matant, Märta, som jag älskade.
Ja, och sen har vi liksom det här statusen här sett sjunkit. Och nu har vi sett en att vi får skolkökskockan. Mm. En stolthet som börjar mer och mer ta sig uttryck i tävlingar i liksom kockkläder på olika sätt. Är det en medveten satsning som gör att man har, jobbar man med att öka statusen på ett väldigt medvetet sätt? Ja, det gör vi ju. Bland annat med den här satsningen som har gjorts nu på Livsmedelsverket, att vi har fått jobba med kompetenscentra och andra satsningar som görs både på kommunal nivå och regional nivå, så gör det att statusen höjs och man drar med sig, och de här, när du säger mattanten Märta, alltså den mattanten Märta ligger mig väldigt varmt om hjärtat, för hos henne finns det en äkta engagemang också, och det jag tror att det har slumrat väldigt mycket i den typen av köksmedarbetare som kan få blomma ut nu. Att man ges möjlighet att få göra det man egentligen har velat. Så att de ska verkligen tas tillvara och de bidrar väldigt. De kanske inte syns så mycket, men de bidrar också till den här revolutionen. För det hänger ju med liksom, hela vägen ut i köken. Och då hade vi skolorna och sen kom vi över till de äldre. Mm. Och då tänker jag så här, när jag går över till de äldre. Ja, det handlar ju självklart om råvaror och bra kvalitet och lägga pengar på det. Men så handlar det ju så mycket om måltid och sammanhang. Mm. Det sociala. Mm. Hur ser du på det? Ja, det har vi ju fakta på. Att Socialstyrelsen har ju gjort de här kartläggningarna som görs där man har frågat de gamla kring måltiderna. I det här fallet så var det kring de som bor kvar hemma. Och väldigt många, allt för många, nämligen ju ensamheten som en faktor som gör att maten inte smakar. Så att det är ju väldigt mycket de här grejerna runt omkring maten. Det är mycket mer än det som ligger i lådan eller som hamnar på tallriken. Och det måste vi vara medvetna om. Och inom äldreomsorgen handlar det också väldigt mycket om att lyssna. Och respektera vad man tycker om. Vad man har för vanor. Och liksom försöka att matcha det livet ut. Det är den stora utmaningen vi har. Jag säger, min mor är 91 år. Och har inte hon sällskap, så äter hon inte. Hon får lådor vällagad mat. Rimligt vällagad. Men hon får inte sällskap, så äter hon inte. För hon är inte hungrig. Så det här är det sociala är verkligen centralt. Och hur jobbar man medvetet med det verkligen? Skapa sociala situationer? Ja, inte tillräckligt. För vi har ju som sagt vad det är alldeles för många som upplever situationen är så. Men vi måste börja göra det. Och därför att vi har ju också idag, om man tittar på någon äldreomsorg, så är det, bygger det mycket på att man bor kvar hemma i sitt ordinarie hem så länge som möjligt. Men vi har inte riktigt sett till att hänga med måltiderna i det. Utan vi har tänkt, ja men vad bra, de får en låda, that's it. Alltså det är ju inte så enkelt. Precis som när man bor på ett särskilt boende där man behöver ha mellanmål tätare och så här. Så är det precis samma sak när man bor kvar hemma. Men vi har inte riggat för det. Vi har inte en organisation som klarar att möta det behovet. Och därför ser vi ju att vi faktiskt har alldeles för många som blir undernärda. Och det är ju inte okej. Och det där lyfter vi på många olika sätt. Bland annat nu i Almedalen om några veckor så kommer vi ha ett seminarium på detta tema. Så vi ser att det här måste vi verkligen öppna ögonen och våga prata om. För på något vis, det här är en ganska stor och jobbig fråga. Komplex fråga. För det påverkar hela vården, liksom hela vårdsystemet. Men vi måste ändå diskutera det. Jo, alltså det blir på något vis att det hygienfaktor blir att se till att det finns något att äta. Mm. Och det är ju ganska, någonstans ganska enkelt då att leverera den här lådan. Men sen ska man sätta till ett socialt sammanhang. Mm. Och då blir det ju genast lite mer komplicerat och jobbigt för organisationen. Ja, och det är en utmaning. Det är verkligen så att det här är ingen lätt ekvation. Alltså. Men vi måste ju också komma bort från den här låddiskussionen. Det är inte bara en låda om dagen. Utan i synnerhet när man blir äldre och så har man ett behov att få äta mindre måltider och tätare. Och då är ju inte en låda lösningen, utan det är ju snarare så att vi behöver ha aptitretare, vi behöver småportioner och vi behöver dygnet runt. Liksom. Och har man varit van med att gå upp och ta ett glas mjölk klockan 3 på natten så ska man ju kunna fortsätta att göra det. Så det här är verkligen en utmaning alltså, att få till. Men,
Men det är väl en utmaning för ett samhälle som vårt också, som har sett så tekniskt på maten. Alltså det här att den är hygienisk, den är näringsriktig. Det har varit det huvudsakliga, och att den har kommit till ett mottagande något som är hyfsat varm. Och sen har vi rätt det sociala. Det har vi ju återerövrat på så många plan. Och det är klart att det är jobbigt. Men då tänker jag att vi går över till sjukmaten också, som vi klarat av de här olika områdena. Och där brukar ni ju prata om det, för de sista 15 cm eller 30 cm eller 10 cm. Precis, 30. Ja. Vad pratar vi om då? Nej, men det är ju det här att det handlar ju om att det ska landa i magen till slut. Va? Och här är det ju i våra organisationer och hur vi är organiserade där ute i våra både kommuner och landsting. Det här gäller ju inte bara sjukhusmaten, utan det är ju även inom äldreomsorgen. Hur man presenterar maten och hur det ser ut när man serverar betyder ju väldigt mycket för om man tänker sig att äta den. Den kan ju vara som sagt hur god och vällagad som helst. Men om man ställer den på ett sängbord där kanske det finns det medicinkoppar och det är näsdukar och det kan vara allt möjligt där, och så ställer man en bricka där, ja, varsågod och ät. Alltså, tyvärr finns det ju sådana exempel, även om det är, nu börjar ta kliv när vi inför måltidsvärdar och så, men det är det här att få de som arbetar med maten att samverka med vården på samma sätt som man måste samverka kring äldreomsorgen med de som jobbar i köken och de som är omsorgspersonal. Det är det sista steget, det är jätteviktigt. Och vi kan inte jobba med måltiderna i stuprör, utan vi måste verkligen göra det med hängrännen. Även i sjukvården är det en social fråga. Jag tänkte, vi hade ju ett seminarium jag fick vara med på och gala där vi hade ett sjukhus i Danmark, Herslövs sjukhus, som på frågan hur mycket specialkost ni har, så tittar han lite förvånat, vad då specialkost? Det har vi inte. Det är någon annan som har lite speciella önskemål på maten. Och jag tänkte, det är så vitt skilt på det sättet vi, när jag har varit med och pratat sjukhusmat, så pratar man hela tiden om specialkosten. Som det är helt avgörande. Och det är så mycket speciellt så det går inte. Och det ser man att det handlar mycket om synsätt. Ja, men det gör ju det. Och det handlar ju om det här, om man lyssnar och har ett bra grundutbud liksom, utav vad man kan erbjuda, så kommer man ifrån mycket av de här specialkosterna. Det ser vi ju oavsett det är även på skolorna där man har bufféer. Alltså, vi har ett jättegott exempel nere i Malmö med 900 elever där man har 3-4 specialkoster på grund av att man har svåra allergier. Då. Men normalt är det att man har kanske 10%, det borde varit 90% som hade haft någon form av specialkost. Men där hittar man liksom, man plockar till sig från bufféer. Så det handlar ju väldigt mycket om det här att hitta system ute där. Och där som på Hälsvet, där har de ju en meny helt enkelt som man väljer utifrån. Och då hittar man någonting som funkar för mig. Ja, det finns man tycker om mat och man tycker inte om mat. Ja. Det är ju trevligt att äta det man tycker om. Ja. Så är det, och det man tål. För det kan ju, så är det ju också, att vi har ju faktiskt en del allergiker som vi måste. Men det händer en hel del inom sjukvården i Sverige också. Ja, och det som framförallt händer och det vi ser, det är ju det här med måltidsvärdar och att man utbildar måltidsvärdar som blir det här steget mellan kök och vård och som lyssnar på patienterna och förmedlar det till köken och att man verkligen försöker att laga det som man kan tänka sig att äta. För när man är på ett sjukhus, så man är ju inte där, det finns ju en anledning varför man är där. Ofta är man kanske inte så där jättehungrig när man är sjuk. Så att det gäller ju verkligen att då laga den mat som man kan tänka sig att äta. Och det är viktigt att det här förmedlas till köken och att man pushar för att man och presenterar på ett bra sätt. Lägger på den lilla persiljekvisten eller den där viken eller den lilla servetten som kan faktiskt vara det som gör att jag kan tänka mig att äta idag. Trots att jag kanske inte är så superhungrig. Och tillfrisknandet går fortare. Och alltså, vi har ju så mycket att vinna samhället i stort på att få till de här måltiderna. Jag tänker när jag lyssnar på dig, Eva, så tänker jag så här att nu alltså våra myndigheter har ju varit väldigt torra, de har varit väldigt tekniska orienterade mot det, liksom att vi inte ska dö utan maten och så. Och med dig låter det som att lusten till maten har kommit in på Livsmedelsverket, ser det ut så? Ja, men jag tror den har nog alltid funnits, fast man kanske inte har förmedlat det på det sättet. Det finns väldigt mycket matlust på Livsmedelsverket, skulle jag vilja säga. Men jag tror att vi kanske har kommunicerat mycket mer idag, och
vi tänker kanske mera helhet och att det hänger ihop. Att det är många delar som måste till för att maten ska hamna i magen. Det är inte bara näringsriktigheten och den här säkra maten och miljömässigt, utan det handlar också om att det ska vara trivsamt och det ska vara gott och man ska känna att det här är en del av verksamheten på plats då. Känner du att du och Livsmedelsverket får nu vara en positiv del av den här revolutionen som sker under den offentliga måltiden i Sverige? Mm. Vi säger faktiskt det till vardags på jobbet ibland. Vad häftigt det är att just vi får vara med om den här offentliga måltidsrevolutionen. Vi benämner det så internt. Och det känns jättehäftigt att vi är med nu när det händer så mycket. Och det är ju vi, men det som gör att det händer just nu, det är att det är så många aktörer som jobbar tillsammans. Och vi har en gemensam liksom, grundsyn på det här och ett gemensamt mål. Och det är jättehäftigt att vara en del av detta. Jag tycker det är för min slutord. Det låter så fantastiskt för framtiden. Tack Eva för det här fina samtalet. Tack själv.